Min livssituation idag, det handlar mycket om att bibehålla min självständighet, min fysik, för att fortsätta leva på det sättet som jag vill leva. Det handlar mycket om mental träning. Det handlar också mycket om fysisk träning. Att fortsätta träna. För min självständighet beror mycket på om jag är vältränad och har en bra rörlighet i kroppen. Kristina? Du bör hjälpa mig att skruva i de skruvarna där bara. De. Jag pekar. De två. Och det är ju min livssituation, att jag måste kämpa på olika sätt i vardagslivet och överhuvudtaget. Det har jag ju lärt mig. Det där tålamodet. Ibland kan jag känna att jag skulle bli helt tokig om jag var i samma situation. Men nej då, här kämpar vi på. Är det långt ifrån trappen dit där du är någonstans? Nej. Är det långt från trappen dit där du är? Nej. I så fall kan jag gå upp. Ja, visst. Så kan vi diskutera det. Ja, det är. Gör så här istället. Det kanske är enklare. Igenom. Jag gör så här istället. Hallå. Jag lämnar rullstol. Den är bara i vägen. Tjena. Ja, tack. Jag tänkte om jag kan hjälpa till på något sätt. Med datorn. Ja, vi ska se här. Jag hade bild först. Nej, jag vet. Det är glapp i alltihop. Får du upp bilden från din dator? Tell me what I see. Här nere så har jag en joystick. Ser ni det? Här nere så styr man åt det hållet man ska köra. Då tänkte jag det att om jag nu visar det med en gång så slipper ni sitta och tänka på det. Och så kanske ni hör vad jag säger istället. Eller vad säger? När jag började jämföra mig med mina kamrater så insåg jag att det var jag som var annorlunda. Jag hade aldrig förstått från början att jag var den som var funktionshindrad. Att då upptäcka det liksom att... Ja, och förstå konsekvenserna av det. Det gjorde man ju inte bara över en dag, utan det var ju en lång process. Han har ju givetvis haft sina stunder, men... Ja, det har han ju haft. Han var ledsen ibland. Men det var inte mycket, men det är klart. Då skulle man väl ha försökt prata lite djupare med honom, men det gick inte då. Inte. Jag hade mycket tankar att bearbeta, mycket funderingar. Och kanske en del ilska också. Kring saker och ting. Att ska det vara så här hela livet? Och ska det,
Hur kan man ha sån otur att just jag ska bli drabbad? Och det visade sig väldigt tydligt i skolan framförallt, där jag inte längre ville vara med. Jag vågade inte vara med i gymnastiken i skolundervisningen. För jag skämde så mycket för mina kamrater, hur jag rörde mig och hur jag såg ut. Läraren och skolledningen insåg att det var läge att göra någonting. Och de bestämde sig för att tillsätta en extra lärare just för mig, för att komma till rätta med detta. Och det var då Birgitta kom in i mitt liv. En extra gymnastiklärare bara för mig. Det var ju en ovilja helt enkelt. Han hade ju sagt ifrån att han skulle inte vara med. Och du vet, en person som då har emot, och sen kommer det någon som säger att jo, men visst ska vi. Och hur reagerar man? Och han reagerar väl som alla andra människor då, tror jag. Jag kan inte riktigt säga det faktiskt. Men utan jag hade ju mitt jobb. Det var ju det första början, var ju ett jobb. Som jag sen såg mer och mera utmaningar med. Och det, utmaningar är härliga. Jo, du kan, sa hon. Du vet inte om du kan förrän du har försökt åtminstone. Du måste åtminstone pröva först. Jag hör hennes ord fortfarande. Ja, hon har ju betytt oerhört mycket för honom. Jag tänkte många gånger, hur hade det, skulle det ha varit om inte hon hade kommit in i hans liv? Och tagit tag i vad... Och peppa honom som hon har gjort. Om du nu inte kan göra det på samma sätt som de andra, så gör det på ditt eget sätt. Det är också okej. Om det nu inte funkar första gången du prövar, så försök igen och igen och igen och igen. Ge inte upp. Strunta i vad de andra tycker. Bry dig inte om dem för en stund. Och till sist, våga misslyckas. Jag var ju så rädd för att göra saker som jag inte visste om jag kunde, för att då trodde jag att jag gjorde bort mig om jag skulle misslyckas. Jag var livrädd för det. Jag är 39 år i alla fall. Ja, han kan det säger man då, vet du. Ja. Ser du? Ser du vad du kan? Ja, jag är lite rädd att du skulle tippa över, vet du. Det var tufft. Det gick. Ja, det man ju, såg man ju tidigt att han, det fanns ju väldiga möjligheter, för han tyckte om att träna och lära sig, och han, ja, han levde sig att simma utan sig själv. Alltså. Ja, jag drömde ju också om att bli ishockeyproffs. Så det kanske var, det var ju drömmar alltså, men jag hade ju idoler från den där hockeybilder och fotbollsbilder och samma drömmar som alla andra barn har. Och jag menar, alla ungar som jag har haft har ju inte varit... Han är ju idrottare i sig själv. Hade han inte haft det här, så hade han ju varit kvalificerad bollspelare. Det är ju helt klart. Skynda nu innan på ner på. Micke? Ja. Fy fan vad bra. Men jag har ju många gånger sett mig själv som en framgångsrik ishockeyspelare eller fotbollsspelare eller någonting sånt. När det gäller bollsinne och spelsinne och så tror jag kanske har haft en viss möjlighet. Kasta då. Bra! Utanför.